Se mitä tekee Daphnesta erikoinen ei ole kyllä se vene sellaisena, vaan se on symboli jostain. Poika, seikkailu ja kulttuuri-ihmisen tuntemus. Daphnes betydelse till Göran. Överhuvudtaget så var ju, betydde ju Daphne på ett annat sätt för honom än vad det betydde för mig. Han grundade sitt litterära arbete på. Jag måste säga, fast jag nu, det är så många år sedan, så får jag tårar i ögonen när jag tänker på den syn hon försvann ut. Det var nästan som en bättre film. Hon försvann, gick ut här i Alindaviken och det var en oerhörd stark dimma. Så hon försvann in i dimman och så gick hon bort. Och jag grät som ett litet barn när vi hade så ledsamt. När det var ju en del av mitt liv. Det är Ketchen Daphne, Göran Schildts båt som han seglade runt Medelhavet med på 1950-talet, 60-talet framförallt. Ja, jag tror att jag redan som 15-åring läste en del av Göran Schildts segelskildringar. Jag har varit i Dåbo tidigare och inte haft möjlighet att komma hit i Forum Marinum. Man tror inte att den här båten existerar, därför den är så mytomspunnen. Och att se den i verkligheten är faktiskt ganska känslomässigt, känslostarkt.